att jag kommer ge er mina bästa tips och samtidigt berätta lite about my experience. Men du kommer hamna med stupid people. Förstår ni? Och save some money, you know? Alltså, ni anar inte hur mycket jag grät. Du måste ha den här boken hemma. Nej. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Claudia K. And if you don't know, you better subscribe to my channel because it's lit. This video is gonna be in Swedish because a lot of my Swedish followers has requested this video. Hold on, wait, don't leave me. I'm gonna put translation under, so if you want to keep watching the video and support your girl, you can do that as well. So yeah, let's get into it. Som ni vet, eller kanske inte alla vet, men de flesta som har frågat mig och bett mig göra den här videon, så läste jag till sjuksköterska 3 år på universitetet. Jag gick på Röda Korsets högskola i Flemingsberg och jag tog precis examen. Det jag kommer göra är att jag kommer ge er några utav mina tips och... Jag kommer ge er mina bästa tips och samtidigt berätta lite about my experience. Det första jag ska prata om är studier. So basically, när jag gick uni så pluggade jag oftast själv, eller typ alltid. För att jag kände att det passade mig bäst, då jag kunde lägga upp allt utefter hur jag ville ha det. Jag behövde inte anpassa mig efter någon annan och så vidare. Men när det kommer till grupparbeten så kan du inte plugga själv. Eller du kan, men mitt tips är att inte göra det. Och det är inte alltid ni får välja vem ni vill jobba med, utan lärarna kommer placera in er i grupper. Och det är inte alltid du kommer hamna med smarta människor, helt enkelt. Förlåt för mitt språk, men du kommer hamna med stupid people. Så, vad du än gör, dela inte upp arbetet och säg, vi alla skriver vår del hemifrån, okej? Alltså det är det värsta ni kan göra, för tro mig, alla tar inte ansvar, okej? Vissa människor skiter i, de kommer inte göra sina delar, okej? De kommer bortprioritera det, because these stupid people, they're stupid. Det kommer bara bli kaos. Och mitt tips är att alltid träffas och skriva tillsammans. Planera en dag, planera en tid, planera plats, allting, träffas och skriv tillsammans, för då kommer ni verkligen få saker gjorda. Om ni gör allt hemifrån, det kommer inte funka. För alla prioriterar olika saker och no, okej? Believe me. Och sen också en annan sak som är jättebra om du pluggar med andra människor, det är att du kommer få deras åsikter, deras perspektiv, ni kommer diskutera saker. Vilket är skitbra, du kommer lära dig mycket mer än att bara sitta och plugga själv. Och sen också plugga mycket under vardagar. Och försök att liksom spara så lite som möjligt till helgen. För du vill inte sitta under helgen och plugga, förstår du? Du vill chilla, du vill ha kul, du vill... I don't know what you wanna do. Men du fattar. Det andra jag ska ta upp är pluggmiljön. Jag pluggade oftast hemifrån, vilket inte var bra för mig, för jag kunde lätt tappa koncentrationen och bli distraherad av andra saker, mat, familj, alltså förstår ni, för jag bor hemma och så. Jag gick till exempel och checkade kylen var 50 minut för att damma. Nej, men så här, jag kan inte plugga om inte det är knäpptyst. Alltså det måste vara skittyst. Ibland jag kan lyssna på musik och plugga om inte det är någonting så här, någon viktig information som måste fastna i mitt huvud, förstår ni? Om det är bara så här en uppsats jag skriver, då fine, det kan vara ljud, det kan vara kaos i bakgrunden, jag bryr mig inte. Men om jag sitter och pluggar in någonting som jag ska lära mig, då måste det vara tyst. Och jag var för lat för att gå till biblioteket som ligger 5 minuter från mitt hus. He's lazy, no good, don't do nothing, always hanging out, talking trash. I'm calling you out, bitch. Don't ask me why. Så ja, mitt tips är, om du är som mig, gå till biblioteket och plugga, för det är tyst där och
det är andra som sitter och pluggar och du kommer bli så här inspirerad och du vet. Mitt tips är gå på så många föreläsningar du bara kan. Jag själv skippade ganska många och tänkte föreläsaren kommer ändå lägga upp en powerpoint så där. Jag kan kolla på den senare bara. Det är chill. Fast nej, vet ni vad? Ni missar jävligt mycket på de här föreläsningarna. Because folk tar upp saker, folk frågar saker som inte står på den här powerpointen. Och föreläsaren kanske drar något exempel och sådana saker som är viktiga som inte finns med på powerpointen. Så hellre gå till föreläsningen och få all this information än att sitta hemma och behöva kolla igenom en 50 sidors powerpoint själv. Tro mig. You don't wanna do that. All kurslitteratur är inte nödvändig, okej? Okay? Vad än era lärare säger, du måste ha den här boken hemma. Nej, okej? Okay? Don't believe that shit. Du behöver inte gå och köpa varenda bok för att klara dig. Du kan antingen låna från ett bibliotek. Det finns hundratusentals bibliotek. Eller du kan köpa en begagnad bok för ett mycket billigare pris. Och save some money, you know? Det finns en massa kurslitteratursidor på Facebook som du kan gå med i och liksom hitta dina böcker som du söker efter. Alltså tro mig, de finns. Alltså min största rädsla i juni var att skriva en omtenta. Min första jag hade, alltså ni anar inte hur mycket jag grät. Jag tänkte, it's over, you know? Vad gör jag? Men, let me tell you this, it's not over, okej? Okay? Det är inte hela världen, det är jättevanligt att skriva en omtenta. Alltså jag tror verkligen alla har skrivit minst en omtenta, alltså i juni. That shit ain't easy, you know? Alltså det är också bara bra, det är bara till din fördel om du skriver en omtenta för du kommer plugga lite mer och det kommer fastna mer i ditt huvud. All information och sådär. Så, se det positiva. Gamla tentor är en fett bra mall och vägledning för dig för att veta hur en tenta kanske kommer att se ut. Eller till och med kommer att se ut. För tro mig, ibland det har hänt att jag har pluggat på en gammal tenta och jag får exakt den tentan. Alltså förstår ni? Men de kan ändra tentorna, de kan göra dem helt annorlunda. Så det bästa är att alltid plugga på kurslitteraturen och läsa allt som de har bett dig läsa om. För att om de, okej, låt oss säga de ger dig samma tenta som du har pluggat på, men de ändrar om vissa frågor. Du kommer sitta där som ett frågetecken. Du kommer bara, vad är det här då? Jag läste inte om det här. So, don't be stupid. Läs kurslitteraturen så att du får med dig all information. Så om de ändrar frågorna, förstår ni. Och sen, vissa universitet säljer faktiskt gamla tentor. Vissa ger ut övningstentor. Kolla upp det första du gör. Första dagen du börjar. De kommer säkert säga det. Men om inte, då kolla upp det. En annan viktig sak. Gå med i grupper. Gå med i Facebookgrupper. Det är alltid någon som kommer göra en så här Facebookgrupp åt klassen. Vilket är skitbra. För då kan liksom alla ställa frågor, diskutera saker. Hjälpas åt, påminna varandra om viktiga datum, tentor. I don't know what, you name it. Så det är jättebra att gå med i den gruppen om de skapar en sån grupp. Det var typ alla mina tips. Men viktigast av allt det här, andas. Okej? Okay? Breathe. Because you can't come and kill yourself. I can't come and kill myself. Förstår du? Det är juni, många failar, många går om. Like, bro, you've made it. Du är inne i juni, okej? Okay? That's all that counts. Så om du ska behöva skriva om tentor och det, f**k it, do it. Alltså du kommer bara lära dig mer. Like, don't stress yourself, okay? Just keep calm and enjoy, you know? Yeah guys, that was all my tips and advice for uni. Hope you liked the video, give me thumbs up. Subscribe to my channel and comment what you want to see next. And